Hejsan, jag heter Elisabeth Nävrå och är bibliotekarie på Högskolan Väst bibliotek. Jag tänkte berätta lite grann för er om biblioteket, lite grundläggande information. Allt jag tar upp nu, det kan ni också hitta på webben. Biblioteket hittar ni på plan 2 av högskolan, ovanför restaurangen. Och vi har, som ni kan se, väldigt generösa öppettider. Förutom själva bibliotekslokalen så har vi lite olika platser man kan sitta på och studera, läsa olika saker och så vidare. Vi har Cogito som är en flexibel studiemiljö. Vi har tyst läsesal, ett antal grupprum, vi har tystare arbetszoner, soffor och fåtöljer och fatboys. På bibliotekets första sida på webben så hittar ni bibliotekets sök. Och där kan ni söka på allt vårt material redan från första sidan. Ni hittar guider inom ert ämnesområde, referenser, upphovsrätt. Ni hittar även en ingång för stöd till forskning. Ni kan också hitta filmer, bibliotekets kanaler för olika instruktionsfilmer. Till exempel om vetenskapliga artiklar eller hur man refererar. Biblioteket jobbar i team för att kunna ge bästa möjliga stöd till både forskare, doktorander och studenter. Vi har även mycket kurslitteratur. Vi har böcker och tidskrifter och allt. När det gäller böcker så har vi alltid ett referensexemplar av varje titel. Man kan sitta i biblioteket och läsa. Vi är en pedagogisk resurs och vi ger hjälp till självhjälp. Och därför hänvisar vi alltid till sökdator. Ni kan hjälpa till och stå bredvid, men ni knappar in själva, precis som studenterna får göra. Som lärare så har ni ett avtal, ett licensavtal att förhålla er till när ni ska kopiera. Det är ett avtal med bonus copyright access och utan det avtalet skulle vi inte få lov att kopiera någonting på högskolan. Det gäller undervisande personal. Och det kan vara såväl lärare som bibliotekarier. Och det är jag som heter Elisabeth Näverå som är kontaktperson från biblioteket. Avtalet omfattar grundläggande undervisning som körs i högskolans regi kan man säga. Varje person som har en pedagogisk funktion i undervisningen, lärare, bibliotekarier till exempel, och även studenter får kopiera och dela upphovsrättsskyddat material. Det här kopierade materialet det får användas för undervisning i en undervisningsgrupp inom lärosätet. Undervisningsgruppens storlek kan ju variera, men den ska alltid vara begränsad till lärosätet. Och någonting som jag vill tipsa om det är att ni kan tänka på de möjligheter som finns med det elektroniska materialet när ni väljer kurslitteratur. Det är en högre grad av tillgänglighet. Det finns många möjligheter till både att anteckna och highlighta text. Det här kopierade materialet, vare sig det är tryckt eller elektroniskt, kan alltså delas i en undervisningsgrupp inom lärosätet. Det kan läggas upp och delas på ett slutet nätverk där bara lärosätets personal och studenter har tillgång. Det kan delas via e-post, visas på skärm eller presenteras på annat sätt. Och givetvis också delas ut som papperskopia. Man kan, vad det gäller det digitala materialet, ladda ner, skriva ut motsvarande max 15 A4-sidor. Och det gäller per förlaga, per student och per kalenderhalvår. Vad det gäller det tryckta materialet, alltså om man kopierar upp i kopiator eller skriver ut, så är det alltså samma sak där, det som kallas för 15-15-regeln. Man får kopiera och skanna max 15 sidor, återigen per förlaga, per student, per kalenderhalvår. Och det är max så många kopior att studenterna får var sitt och läraren själv får några. Som lärare får du själv göra en papperskopia av en hel bok till dig själv.
men där får du inte skanna eller spara i digital form. Det här avtalet gäller alltså inte ordinarie kurslitteratur, men det finns undantag, så kontakta mig gärna och fråga. Om vi som lärosätt har ingått annat avtal som reglerar hur e-resurser och digitalt lagrade verk får kopieras och användas, till exempel bibliotekets databaslicenser med elektroniska tidskrifter, artiklar och så vidare, då gäller de villkoren istället före det som ligger i Bonus Copyright Access. Det är viktigt att komma ihåg. Så har ni frågor om detta så kontakta mig gärna. Och för att få kopiera inspelad musik, film, radio och tv-program så behövs andra avtal med till exempel olika musikorganisationer. Så välkomna till biblioteket Högskolan Väst. Hoppas ni får en jättefin tid. Tack för mig!